Välkommen, Röv. –Tack så mycket. Du har varit borta i ett halvår. Det har hänt väldigt mycket i svensk politik, –bland annat just i flyktingpolitiken. som vi såg här. Till exempel har då en riksdagsmajoritet har infört id-kontroller. Det är någonting som ditt parti är emot. Varför är id-kontrollerna så dåliga? Ja, för det första ska vi väl konstatera att innan regeringen valde att införa detta så slöt fyra allianspartier och regeringen i oktober en migrationsöverenskommelse som innehöll beska piller för Centerpartiet, som tillfällig uppehållstillstånd och eh, försörjningskrav för fler. Eh, vi fick också då igenom fler eh, Möjligheter för enklare jobb och utvidgat ruta. Mm. Platt, och det var därför ni gick med på de där sakerna? För att ja, fick det är, genom det är ganska viktigt också. att markera här. För att mm. Centerpartiet är ett ansvarstagande parti, men det finns också en gräns för oss. Vi har sagt att vi kan kompromissa och ta ansvar för oerhört mycket. Det visar den överenskommelse för gjorde Men varför inte ID-kontroller? Men vi drar gränsen vid och man kränker rätten att söka asyl i Sverige. Och just ID-kraven... Eh, kränker möjligheten att söka asyl i Sverige. Därför sa vi nej till det. Men vi har visat på att vi kan ta ansvar och vi vill ta ansvar för fortsatta reformer med att sänka kostnaderna för flyktingmottagandet och att snabba på integrationsprocessen. Men alla andra partier utom ni och Vänstern då, tycker att de här id-kontrollerna är helt nödvändiga för att antalet asylsökande till Sverige måste minska, tycker de. Håller du inte med om det? Jag håller med om att vi var tvungna under hösten att presentera åtgärder åtgärder och genomföra åtgärder för att minska trycket mot Sverige. Det kom ju 10 000 i veckan i oktober månad och det var därför vi var med och tog en väldigt tuff överenskommelse för att minska trycket. Centerpartiet presenterade också då i samband med detta förslag som också skulle minska attraktiviteten för att komma till Sverige. Och vi gjorde bedömningen att det är tillräckligt för att till att just klara av ett bra och säkerställa ett bra flyktingmottagande. Däremot är det viktigt för oss och för många andra att säkerställa möjligheten att söka asyl. Där drar vi vår gräns. Men i många andra frågor har vi kommit överens. I det tuffa avtalet mellan EU och Turkiet. till exempel. Vi sa nej till att regeringens önskan att stänga Öresundsbron. De andra allianspartierna följde efter oss. Men Annie Lööf, Om man tittar liksom på er ideologi då kan man ju säga att ni och Vänsterpartiet har den mest liberala och generösa flyktingpolitiken. Miljöpartiet kanske också, men mö möjligen inte nu längre. Eh, Moderaterna driver ju en helt motsatt politik eh, jämfört med er. De är för ID-kontrollerna. De vill i princip ha ett flyktingstopp just nu. Alltså, vad är det Moderaterna inte har förstått som ni har förstått? Det skiljer en del mellan Centerpartiet och Moderaterna i just migrationspolitiken. Samtidigt är vi två partier som är vana att göra upp och kompromissa. Det visar inte minst den överenskommelse vi gjorde i oktober. Men vad är det där, de inte har förstått? Ja, men Där Centerpartiet fick ge sig på en del saker och Moderaterna fick ge sig på några andra. Det som skiljer i svensk politik idag mellan C och M det är just synen på ID-krav eller inte. För att I alla andra frågor så är vi ganska överens. Ta avtalet mellan EU Turkiet, till exempel. Ta synen på om vi ska stänga Öresundsbron eller inte, där alliansen är eniga. Ta synen på eh, tillfälliga uppehållstillstånd. Men, det där finns... Centerpartiet är överens Men med de vill ju ha en flyktingpaus, som de kallar det. Det låter inte alls som det rimmar med er politik. Det, det stämmer. Vi har lite olika ingångspunkter här. Och Det är precis så som vi har i många andra sakfrågor. också. Helt naturligt. Det har alltid varit så. Men när det när till och när vi ska komma överens då har vi gjort det. Och... Nu, nu är Det här ju en fråga då som väljarna tycker är den allra viktigaste just nu. Eh, och, och samtidigt så är det här just den, här frågan, den fråga där ditt parti och Moderaterna eh, står som allra längst ifrån varandra. Eh, Samtidigt ska ni då gå till val med ett gemensamt valmanifest. Hur ska ni liksom kunna komma överens? Ska det stå flyktingpaus eller ska det stå ska generös flyktingpolitik? I det där manifestet? Vi har ju kommit överens om en väldigt bra bottenplatta i höstas. Fyra allianspartier och regeringen kom överens om att införa tillfällig uppehållstillstånd, att införa skärpta försörjningskrav att se till att också utvidga rutavdraget för att få fler enkla jobb. Det var en bra kompromiss som innehöll både viss restriktivitet, men också minskade kostnader och snabbare fokus på att komma i arbete. Jag tycker att Det är en ganska bra modell för ett framtida Samarbete på det här området, där man får ge och ta lite. Okej. En annan fråga där ni går på tvärs med Moderaterna det är ju den om att lagstifta om sänkta ingångslöner. Annars Kinberg Batra gick nyligen ut och slog fast att det blir ingen sån lagstiftning i en regering som leds av Moderaterna. Hur reagerade du på det? Ja, det är inte så dramatiskt egentligen, utan för mig handlar det om att när vi sen sätter oss och förhandlar ett valmanifest så finns alla frågor på bordet. Och det kan landa i det som Moderaterna och Anna Kinberg bara tar uttryck för, men då har också Centerpartiet, Liberalerna och Kristdemokraterna vunnit någonting annat. Men hon säger ju att dörren är stängd. Nu låter det helt annorlunda för dig. Är dörren öppen eller stängd för lagstiftning? Ja, vi andra tre partiledare i alliansen har ju sagt att den frågan fortfarande är på bordet och då är den på bordet. Det är så allianssamarbetet är uppbyggt och fungerar. Att det är fyra partier som bygger det och det är fyra partier som både ska vinna och som ska bidra givetvis. Och I vissa frågor så drar man det längsta strået och i vissa frågor så får man stå lite tillbaka och det kommer valmanifestet visa hur den helheten ser ut för alliansens nya reformagenda.